Så, välkomna. Alla sitter helt jätteupptagna och bara kodar på. Det är ju bra att se i och för sig. Idag ska jag försöka sköta allting själv till att börja med, eftersom vi har en liten knappsats här som jag kan sköta streamen med och förhoppningsvis göra saker som att byta bild och fixa lite. Men det är mest mitt lilla uppdrag idag. För er del så står det här på schemat, Ajax och storage, alltså Ajax och lagring. För de här går lite hand i hand, hur vi kan lagra information i webbläsaren på ett vettigt sätt och också hur vi kan hämta, det är det som är Ajax, hur vi kan hämta information från andra servrar. Eller andra. Hämta information utifrån helt enkelt. Det kan vara från vår server eller vara från andra servrar. Det är det som gör att vi kan börja hända lite roliga saker i webbläsaren också. Som jag tagit som exempel många gånger, liksom Facebook-notiser som kommer och sådana här saker. Det är typiska grejer liksom där det sker någon form av kommunikation i bakgrunden. Vi ska börja titta på Ajax som är liksom en lite samlingsbegrepp för de mest enkla teknikerna för det här. Sen finns det lite mer moderna tekniker som vi kommer komma in på kommande föreläsningar sen, som WebSockets till exempel. Men om vi ska titta på vad vi ska kolla på idag så är det väl lite det här jag hade tänkt mig att vi ska gå igenom. För det första så hann jag ju inte med i eventloopen eller eventkön förra gången. Och eventkön är extremt viktig i webbläsaren för att förstå vilka problem vi kan råka ut för när vi programmerar helt enkelt mot webbläsaren. För det är inte riktigt på samma sätt som kanske när man skriver program för andra miljöer om man har gjort det tidigare. Vi kommer in på det här med asynkron och synkron programmering. Ni har redan börjat titta lite på asynkron programmering, alltså programmering som inte sker direkt sekventiellt. Vi tittade på det här eventbaserade programmeringen där man har kopplat en klickhanterare till en knapp och när användaren klickar på knappen så sker någonting. Vi kan aldrig veta på förhand att användaren kommer att trycka på knappen om 2,5 sekunder, utan vi måste helt enkelt vänta till webbläsaren talar om för oss att användaren har gjort någonting. HTTP är ett viktigt protokoll för alla webbutvecklare, så att det kommer vi att komma in och introducera idag, även om vi kanske sparar det viktigaste kring HTTP till nästa kurs. Eller de stora bitarna där. Som sagt, Ajax och XML-HTTP-request-objektet, XOR-objektet, som är det objekt som ligger till grund för kommunikation mot andra servrar. Ska vi titta på. Web storage. Vi kommer in på någonting som heter promises. Och vad det är för programmeringsteknisk term. Och jag nämner något som heter generatorfunktioner också, men det kommer jag verkligen bara nämna. Är ni intresserade av den biten får ni gärna sätta in i det själva sen. Men jag har ganska mycket att gå igenom idag. Och först av allt så är det den här eventkön som vi behöver förklara och försöka förstå. När vi kodar mot webbläsaren så har vi redan nu märkt att det händer en massa saker i webbläsaren. Användare klickar på knappen. Användaren scrollar, webbläsaren får bilder till exempel färdigladdade, webbläsaren skickar ut anrop för att hämta CSS. Det händer jättemycket saker och det finns en ordning i hur allting liksom exekveras i webbläsaren, och det exekveras enligt en kö. Och en kö, den fungerar ju på så sätt att man stoppar in någonting uppe i kön och sen här ute så plockar man ut någonting. Och det som ligger här ute längst ner i kön, så att säga, det kan vi se som att det är det som körs just nu. Och när det som ligger här nere har körts så plockas det bort och nästa sak i kön körs och så vidare och så vidare. Det här betyder att säg att ni skulle sitta och spamklicka på en sida till exempel. Då kommer varje sånt här klick liksom att generera kanske att lite kod körs i webbläsaren. Så för varje klick så lägger man liksom till den kod som ska köras i den här kön och sen så körs det allt eftersom. Om det nu visar sig att de här klickandet, ni hinner ju klicka ganska många, kanske 3-4 gånger per sekund så här. Om det visar sig att varje gång ni klickar så måste kod köras som tar sig 2 sekunder, så förstår vi ju ganska snabbt vad som händer här. Att för varje klick så kommer det liksom
bara att byggas upp här och varannan sekund så tas ett meddelande bort ifrån den här kön och exekveras. Det där gör ju att den här kön kommer liksom att växa. Och sen när användaren slutar klicka så kommer ju det här att fortsätta hända och hända och hända och hända ända tills dess att den här kön är tom. Det här gör att hur vi behandlar den här kön är extremt viktigt nu då. För skriver vi kod som tar en massa tid, skriver kod som gör någon avancerad beräkning som tar 300 millisekunder, då kommer ingenting annat som händer att kunna exekveras under den här korta tidsperioden då på 300 millisekunder förvisso. Men det betyder att allting liksom stoppar upp. Och med allting så menar jag verkligen allting, för allting går via den här kön. Om ni rör muspekaren över en länk i webbläsaren och den här länken ändrar utseende, den ändrar sig från ändrar bakgrundsfärg till gult. Det där är en händelse som sker i webbläsaren. Det betyder att här ibland så kommer det också i kön att komma in omritningar av skärmen emellan alla meddelandena. Så att när användaren har fyllt den här kön och sen försöker hovra till exempel en länk och få den att byta färg, då är det inte säkert att det händer, för att kön har liksom fullt upp redan. Den får lägga det här i kön och sen när den får tid så kan den börja byta färg. Och det är ju, misshandlar man den här, det är då man får sajter som känns väldigt långsamma, oresponsiva och så vidare. Så att vi måste verkligen börja tänka lite på vad vi gör i den här kön. Och jag ska försöka, dels ska jag visa bara litet enkelt exempel här. Och sen tänkte jag också att vi ska titta på ett verktyg där man kan titta lite på hur det här fungerar. Men vi ska se här om jag kan få till det där. Jag får faktiskt försöka rita lite här. Så, vi börjar så här. Vi tittar på koden som vi har här till att börja med. Vi har en enkel funktion här uppe som heter hello. Enkel funktion, den bara loggar någonting ut i loggen. Vi jobbar inte med domen ens här, utan jag bara loggar rakt ut i konsolloggen. Sen har jag en funktion som på första raden här sätter en timeout. Och den säger egentligen, sätt en timeout på 0 sekunder som anropar funktionen hello. Det är det den raden säger. Och sen har vi två loggar här nere också. Bara logga någonting i konsolen. Sen kör vi igång det här programmet. Och då är frågan nu, vad är det som händer här nu då? Det som händer är att när vi direkt när den här liksom koden läses in i webbläsaren så kommer den att börja exekveras uppifrån och ner. Det betyder att hela den här, nu ska jag försöka se om vi kan se det då. Hela den här liksom kodblocket här kommer att stoppas ner i kön och hamna då förhoppningsvis längst ner här, eftersom vi kanske inte har så mycket annat att göra just nu. Den kommer, interpretatorn eller tolken här kommer titta, det finns en funktion hello. Okej, den noterar det. Den noterar att det finns en funktion run. Den sparar undan de här på hipen i minnet och liksom, de finns där. Sen ser den också att vi har skrivit run där, vilket betyder att okej, här ska vi börja köra koden. Då kommer den att anropa funktionen run och den kommer att sätta en timeout här. Det är det första den gör. Och då kan vi tänka, okej, vi sätter en timeout på 0 sekunder. Borde väl innebära att vi kör den direkt, helt enkelt. Det låter ju mest logiskt. Men vad den här gör är att säga, aha, om 0 sekunder så ska vi köra den här funktionen hello. Man talar egentligen om till browsern och säger till browsern, påminn mig om 0 sekunder att köra den här funktionen hello. I praktiken så betyder det att webbläsaren nu då kommer att notera det här och stoppa in den här funktionen hello i kön och lägga den då här. Men eftersom webbläsaren har fullt upp och exekverar vår blåa kod fortfarande, så kommer den här gröna att ligga och vänta här uppe. Nu var det kanske dumt att jag använde grönt, men jag ritade där i alla fall. Sen kommer exekveringen att fortsätta. Man kommer skriva ut I run i konsolen. Man skriver ut very fast i konsolen och sen returnera den här blåa boxen. Och när den blåa boxen har returnerat, det inte finns mer kod kvar att köra, det är då den plockas bort från den här kön också. Så att nu är den borta därifrån.
Och den här gröna boxen trillar ner. Och koden här, say hello, kommer att exekvera. Hänger ni lite med på tänket här? Det kan kännas ganska onaturligt att det står noll där. Ibland skriver man noll bara för att man vill dela upp ett problem till exempel i flera sådana här delar så att man inte lägger för mycket i kön samtidigt. Men oftast kanske det står 100 millisekunder eller 200 millisekunder eller någonting här i timeouten. Och då kommer webbläsaren att notera, aha, vi vill ha en timeout. När det här inträffar så lägger vi till det i den här kön. Och det här kommer ju att vara på samma sätt att medan den här koden kör så är det mycket möjligt att användaren klickar på någonting. Och webbläsaren har noterat att ni har kopplat en händelsehanterare till en knapp. Användaren klickar, japp, då läggs det här till i kön. Och då vet vi inte, det kan ju ta flera sekunder innan det här exekveras. Förmodligen så kommer det gå väldigt fort eftersom den här kön ska ha väldigt lite att göra normalt sett. Men finns det mycket arbeten som ligger i den här kön, ja då kan det faktiskt ta ett tag. Det betyder att när man sätter en timeout här på 0 millisekunder så betyder det egentligen inte att kör koden om 0 millisekunder utan det säger lägg till i kön om 0 millisekunder. Så att det här är liksom det kommer inte att hända innan 0 millisekunder. Men det kan hända långt efter 0 millisekunder, vi vet egentligen inte. Så timeouten är ingen garanti för att någonting körs exakt vid en speciell tidpunkt. Det var typ det jag tänkte fråga, men jag tänkte fråga om vi sätter den på 10 sekunder och sen klickar vi på någonting däremellan. Kan det vara så att det vi klickar på hamnar emellan då, att den inte läggs direkt efter i kön? Ja, och frågan är då om vi sätter 10 sekunder på den här timeouten, alltså 10 000 i det här fallet då, istället. Och användaren klickar på någonting emellan. Kommer det att komma emellan i kön? Ja, det kommer det att göra. Så då kommer den här att ligga och vänta i 10 sekunder. Och allting som händer under de 10 sekunderna kommer att läggas till i kön. Och sen läggs meddelandet till när det har gått 10 sekunder. Det finns ett jättebra talk kring det här. Som jag har länkat på kursens webbplats. Och det heter What the heck is the event loop anyways? Som är en jättebra förklaring. En jättebra modell kring hur den här kön fungerar. Jag ska bara visa det verktyget. Oj, nu kommer jag på. Jag får kanske kopiera det här. Kan jag göra så? Nej, det kan vi inte alls. Så ska vi göra. Det är mycket knappar att trycka på. Klientbaserad. Så går ni in på dagens föreläsning här så finns det den här What the hell is the event loop anyway? Och det var inte den vi skulle titta på. Just det, han visat verktyg i den här. Jag trodde jag hade länkat det men det hade jag inte. Jag trodde det fanns en länk. Shit. Kan vi se den lite snabbt? Jag kommer inte göra ihåg den. Skriver han det någonstans snabbt? Philip Roberts event loop. Någon kanske är snabbare än mig i chatten. Tool, är det den kanske? Ja, här hade vi den. Och så klistrar vi in vår kod i det här verktyget istället. Nu ska vi se om ni ser det här. Jag tror att det syns hyfsat i alla fall. Jag står inte i vägen för någonting. Ser ni det någorlunda på campus? Jag bara klistrar in min kod här. Vad den här gör är att visa liksom vad som händer i praktiken i webbläsaren. Men den gör allting väldigt mycket långsammare så att man kan hänga med. Här nere har vi vår callback queue. Det är själva kön. Här har vi stacken, callstacken. Callstacken är egentligen det som är längst ner på min kö där, alltså det som körs just nu. Och sen har vi web API här uppe, alltså det är webbläsarens egna API, det är där timeouter och sådana här saker körs. Så vi kan testa och köra den här koden. Nu går det snabbt här. Ja, jag körde igenom den så fick vi se bara vad som hände. Så ska jag köra om den. Rerun.
på oss. Så vi ser att det första den gör är att den kör den här run. Precis som vi förväntade oss. Den kommer till set timeouten lite snabbt där. Och eftersom det var set timeout 0 så la den direkt den här hello i kön. Så att nu ligger hello-funktionen här nere och väntar på att få köras. Men eftersom det är upptaget här så händer ingenting. Vi fortsätter att köra. Den loggar de här och när det blir ledigt så flyttar den upp hello upp hit och kör koden som finns i hello. Så här kan man alltså stega igenom egentligen och se vad som händer. Vad jag mest ville visa här tror jag är att vi kan klicka här och ta och simulera renderingar också. Det var lite det här jag pratade om, att just nu var 75 millisekund eller 750 millisekund så sker en omritning just nu, en simulerad omritning av skärmen. Och de hamnar i någonting som heter render queue här, som har lite mer prioritet än den här callback queue. Så att skulle det vara att vi har fyllt upp den här och det behövs en omritning, då kommer den inte att avbryta det som ligger i callstacken just nu. Så ligger det någonting här och tar upp en massa tid, så kommer den inte att avbryta det för en omritning. Men den kommer att, när det har kört färdigt, smita in emellan så att säga, innan någonting annat får köra, bara för att gränssnittet ska ha en möjlighet att rita om. Det kan vara bra att känna till i alla fall. Men det som är absolut viktigast här, det är att hänga med på att vi har en sån här kö och att det hela tiden är i kön vi kastar in saker. Det är egentligen så vi kan se det. Så fort ni skriver en så kallad callback-funktion, alltså en funktion till en eventhanterare eller vad det må tänkas vara, så instruerar ni egentligen webbläsaren att be webbläsaren att kasta dem i kön så fort den här koden ska exekveras. Och sen körs allt i ordning. Det här skiljer sig ganska så kraftigt gentemot andra kanske programmeringsmiljöer där man har något som heter trådar. Där man kan starta flera trådar som kör koden parallellt samtidigt. Här kan vi bara göra en sak samtidigt. Fördelen med den modellen är att den blir lite lättare att hantera och programmera mot. För vi riskerar inte att två saker ändrar på samma sak samtidigt. Eftersom det bara är en del av vår kod som kan exekveras samtidigt. Å andra sidan så kan det finnas fall då den här modellen inte är speciellt bra. Till exempel om vi behöver göra en lite kraftigare uträkning av något slag som tar lite tid. Då kommer vi att låsa upp allting med den här modellen. Och ett typexempel på det. Det är om vi skriver kod som blockar på något sätt den här kön. Så tittar vi på den här koden. Det är precis samma kod som innan. Men jag har lagt till en liten sak här. Mellan konsolloggarna här nere så har jag skrivit alert. Alert är inte... Det är en funktion som alltid dyker upp. I alla JavaScript-kurser, alla JavaScript-böcker. Men det är en funktion som inte är bra. Den har funnits där från början, men den är inte bra. Och anledningen till att den inte är bra är att den blockar kön. Alerten, vad den gör, det är att den visar en sån här pop-up-ruta som ni säkert har sett, va? Alltså en pop-up-ruta med en varningstriangel och så får man trycka på OK för att stänga ner den där. Gör man det så kommer allting att frysa. Jag tror kanske jag har ett exempel här. Ska se hur den fiddlen ser ut. Jo, så. Nu körde den här koden och den här fiddlen, eller ja, den här alerten kördes. Den ser ut så här då i Chrome just nu då. Det som händer när den kör är att ingenting annat fungerar i bakgrunden här. Allting har fryst. Ni ser här till exempel så borde det finnas en cursor om vi gör så här. Ni ser här va? Jag kan sätta den där så syns den. Där har vi en cursor som ligger och blinkar, eller hur? Men när jag kör den här så blinkar inte cursorn längre ens. Så ingenting kan köras för den här ligger i kön just nu och bara väntar på att liksom användaren ska trycka OK. Ingenting kan hända. Inga notiser går fram. Ingen kod exekveras. Det kan hända saker i bakgrunden. Timrar som löser ut. Notiser som hämtas. Men allt bara läggs i kön just nu. Och så fort jag trycker OK så släpper jag kön. Och alla de här sakerna som händer i bakgrunden kan börja exekveras då. Därför man kallar att alert är blocking. Den blockerar. Det är ett blockerande anrop. Vi ska undvika blockerande anrop. Så gott vi bara kan.
alert skulle man ju kunna tänka, alltså det är ganska vanligt att man använder den om man vill debugga någonting bara lite snabbt. Ah, jag vill se när den här koden körs, så bara lägger man en alert. Fine, i de fallen är det väl helt okej. Okay. Glöm den inte bara där för produktion sen. Eller ett kanske smidigare sätt är att skriva debugger bara. Så kommer debuggen att stoppa i webbläsaren istället. Så får ni i praktiken samma att samma sak händer, fast ni får mer information i och med debuggen. Japp. Går det att fylla kön till överflöd? Ja, alltså det kommer bara att läggas på grejer i kön. Det finns ju säkert någon sorts max, liksom möjligtvis någon maxstorlek på kön då. Fast det behöver ni nog inte tänka på. Men jag menar, ser det som att den nästintill är oändlig, och fyller ni bara på, speciellt intervall pratade jag om förra gången, alltså någonting som sker med vissa intervall så här. Det är ju jätteviktigt att om ni använder det, så får inte koden som exekveras inuti intervallet ta längre tid än vad ni har satt att intervallet ska köras. Så säger ni att intervallet ska köras varje millisekund och koden inuti tar 2 millisekunder att exekvera, ja, då får ni ett problem, för det kommer bara att fylla på. Snarare borde det nog vara att intervallet kör var 300 millisekund och koden tar några mikrosekunder att exekvera. Det bör vara det förhållandet ni liksom siktar på, så att ni den här kön nästintill aldrig har någonting att göra. Det är då ni får snabbare applikationer helt enkelt. Så det går egentligen inte att få Stack Overflow? Alltså någonstans tar ju minnet slut, för den måste ju hålla kön i minnet. Ja. Så visst, du kommer att få problem någonstans, men jag vågar inte säga var den gränsen går. Liksom. Men det är bara egentligen att testa. Lägga liksom set timeout 0 i en do while och se vad som händer. Ja. Så kommer det där att inträffa så småningom. Jaha. Så vi ska titta lite på det här då med asynkron programmering gentemot synkron programmering. Det här tänket att saker bara sker i en enda ordning så här hela tiden. Det är vad man kallar ett synkront flöde. Jag ska bara se så att jag verkligen är rätt på det. Ja, men det var jag. Nu ska vi börja prata mer om att saker och ting kan hända asynkront. Och när vi säger att de händer asynkront, så är det att de händer liksom lite parallellt, kan man se det som. Det är inte liksom, vi bryr oss inte om att sakerna måste hända exakt i en viss ordning alla gånger. Till exempel kan vi titta på den här två graferna. Här uppe har vi ett väldigt synkront flöde. Vi kan tänka oss att de lila skimrande staplarna här, det är vi väntar på att användaren ska skriva någonting och skicka in någonting till oss via ett formulär till exempel. Det här gula kan vi se som okej, det där är någon form av, vi ska hämta någonting över nätverket. Vi ska hämta något från en databas eller vad det kan tänkas vara. Och det här blå, det är någonting vi ska, det är kod som körs för att skriva ut någonting till domen eller vad det kan tänkas vara. Det naturliga då kanske är att man tänker synkront, så okej, användaren ska skriva in någonting. Ja, då sitter vi och väntar på att användaren skriver in någonting. Och när användaren har gjort det, då skickar vi ett anrop till databasen. Och när det har kommit tillbaka svaret, då skriver vi ut någonting i webbläsarfönstret. Men nu kan det ju mycket möjligt vara som så att det här som användaren skriver och det som vi ska hämta från servern, de kanske inte är beroende på varandra. Det kanske inte spelar någon roll vad användaren skriver för det vi ska hämta från servern. Det kan vara två helt skilda saker. Då finns det ingen anledning att vi väntar med att hämta information från servern tills användaren har skrivit någonting. Utan vi kan lika gärna göra det här parallellt. Och då får vi snarare det här flödet vi ser här nere. Alltså att vi samtidigt som vi väntar på att användaren ska skriva in någonting, samtidigt skickar vi ett nätverksanrop för att hämta information från nätverket. När vi får svar från nätverket så skriver vi ut någonting. För då var det tydligen så att det vi skulle skriva ut, det var det vi hämtade över nätverket. Vad användaren gjorde här sen, det hanterar vi efteråt då.
Och det gör ju att vi får ju en mycket snabbare applikation som kan göra flera saker samtidigt. Vad vi inte ser i den här bilden är att mycket av de här staplarna, det är bara väntetid. Gör vi ett nätverksanrop så den absolut största tiden, det är bara vänta på att få ett svar. Väntar vi på att användaren ska skriva, så den mesta tiden går åt till att just vänta. För att användaren är extremt långsam på att skriva in tecken. Även om ni skriver supersnabbt så är ni ju fruktansvärt långsamma om man jämför med en dator. Så att vi bara väntar. Det gör att skulle vi istället plotta det här och se det som att den övre raden här, det är själva kön som vi har. Så kanske det snarare ser ut så här. Att vi har lite kod som exekverar på några, ja, någon millisekund, bara går jättefort. För att ge ett formulär till användaren och instruera den om att den ska skriva någonting. Och sätta upp händelsehanterarna för det. Vi initierar ett nätverksanrop till en annan server. Det går också jättefort att initiera det. Sen får vi vänta. Så den gula långa stapeln, vi väntar på att nätverksanropet ska ske. Och den långa här nere, den väntar vi på att användaren ska skriva någonting. Men under tiden som vi väntar så är kön helt ledig här uppe. Det händer, det finns liksom ingenting i kön nu, vi bara väntar. Så småningom kommer nätverksanropet att generera någonting tillbaka till oss. Och vi kan skriva lite kod för att skriva ut någonting här. Nu valde vi att göra det parallellt tydligt, troligtvis. Men vi vet ju inte riktigt vad det här är. Samma sak här när användaren så småningom är färdig. Då kan vi ta emot den här texten och behandla texten. Men jag menar, själva behandlingen av texten tar nog så ofantligt mycket mindre tid. Jag menar, skulle jag dra ut den här i någon sorts realistisk skala så skulle jag antagligen få fortsätta ut i Norrliden liksom. För väntetiderna här nere skulle vara så extremt stora i förhållande till den lilla delkod som exekveras. Så den här är ju en väldig förenkling, den här modellen. Ta mig inte på orden att det är just en Norrliden. Jag har inte räknat på det, men det går ju att räkna på det såklart. Så det här är en asynkron modell. Och vi behöver ju den här modellen för att vi behöver frigöra kön hela tiden. Vi kan inte bara sätta oss och vänta i kön. Alltså, ni kan ju bara försöka tänka hur det skulle fungera på liksom, ja men ta ett valfritt hamburgerhak. Var det ett bra exempel, för där gör man ju så tyvärr. Ja men lite blir det ju liksom skillnaden mot att man har en jättelång kö där liksom man går fram och beställer och står och väntar på sin mat och sen när man har fått maten så går man och tar den. Gentemot att man beställer i en lucka och så kommer maten i andra. Den modellen funkar ju oftast lite snabbare på något sätt. Eller ännu värre att man står i kön, kommer fram, telefonen ringer. Så tar man upp telefonen och börjar prata. Och liksom vänta, då stoppar man ju liksom allt. Sen står man där och pratar. Helst ska man ju liksom gå ur kön, sköta samtalet. Sen får man liksom snällt ställa sig sist i kön igen. Då fungerar ju systemet bäst. Och det är lite därför vi måste tänka synkront nu när det kommer till klientwebbprogrammering. Så vi ska nu börja fokusera in och titta på hur kan vi kommunicera med andra servrar då? För det är det handlar om här i mångt och mycket. Jo, protokollet för att kommunicera, det är HTTP-protokollet. Och HTTP-protokollet har ni kommit i kontakt med tidigare, va? Eller? Ja, bra. För det bör ni ha rört vid i, ja, kanske tidigare den här kursen, det vet jag inte. Men ni har framförallt rört vid det när det kommer till webbteknikkursen kanske. Ni har i alla fall snuddat vid det där. För att HTML och CSS, det är HTTP-protokollet, Hypertext Transfer Protocol, som ligger i bakgrunden och skickar. Det är den som hanterar liksom trafiken. Ni känner säkert igen metoderna här. Oj, jag har inte uppdaterat. Shit. Ja, kan jag göra det snabbt? Jag bara inser att några andra slides kommer att bli fel här strax. Så jag måste bara göra en snabb commit. Git add.git commit -m.git push. Nej, någon har varit inne och ändrat i den också. Git pull. Då får vi unmerge. Ni ser inte vad jag gör, men jag berättar i alla fall. Kronan VQ. Git
push. Yay. Nej, fick jag inte med mina ändringar. Ah, ja. Vi får hoppas på det bästa. Det skulle stått verbs här på methods eller verbs. Man kan kalla dem både och. Men ni känner igen de här metoderna, va? Ni har stött på dem, get och post. Om ni har pratat om formulär så vet ni att man kan ange metoden post eller get. Där get är en förfrågan att läsa någonting eller skicka en URL-query. Och post, då postar man med information till en resurs. Och de här metoderna blir lite viktiga nu, för att när vi börjar kommunicera med andra servrar så kommer servrarna och ha liksom specificerat hur vi kommunicerar med dem. Ska vi bara läsa information så är det troligtvis get vi kommer att skicka. Ska vi sätta in information någonstans, skicka information till en annan server, så är det antagligen post som kommer att användas. Sen finns också put och delete och några andra, men put och delete är kanske de vanligaste man stöter på. Där put är att man kanske då snarare vill uppdatera någon resurs. Man vill inte skicka ny data, man vill bara uppdatera. Tänk ett medlemsregister och så vill man uppdatera viss information i medlemsregister till exempel. Delete blir ganska självklar. Ta bort någonting, om man vill ta bort en resurs så kan man använda delete. Men främst är det kanske get och post vi ofta stöter på, för det är de som det finns stöd för i HTML-formulär. Put och delete har vi inte stöd för i HTML-formulär, så därför använder man dem kanske inte så mycket i början. Men däremot när vi nu gör anrop och själv gör anrop med JavaScript, då kommer vi kunna använda alla de här. Och det kommer ni att behöva göra på första, eller andra blir det väl, andra laborationsuppgiften. När ni kommunicerar med en annan server så kommer ni också få svar tillbaka på de här anropen. Till exempel så kan ni få en 200, vilket ni antagligen blir ganska glada över att få. En 200 tillbaka på en request betyder att allting är bra. Vi fick ett svar och allt är okej. Men mer intressant är kanske om någonting inte går som vi hade tänkt oss, så finns det statuskoder för det också. Det här är bara ett urval av statuskoderna som finns, men det är kanske de som är viktigast att känna till nu i början. Och absolut viktigast är att känna till grupperingarna med hundratal här. Är vi någonstans i 200-spektrat här så betyder det att allting har gått bra på något sätt. Kan få lite extra information också, men allt har gått bra. Befinner vi oss i 300-spektrat, ja, då är det snarare som så att den resursen vi försöker komma åt här nu eller försöker läsa in, den har flyttats av någon anledning. Det kan vara en temporär flytt eller det kan vara en permanent flytt, att resursen har fått en ny URL helt enkelt. Den kommer vi återkomma en del till. 400-spektrat blir extra viktigt. Och det här är någonting ni känner igen. Alla känner nog igen 404, va? Som är den absolut vanligaste. Alltså att resursen hittas inte. 400-spektrat här. Det betyder att ni på klienten har gjort något fel. Ni försöker anropa en server, men ni har gjort något fel när ni anropar den. Felet kan vara att ni inte är inloggade. Felet kan vara att ni inte har rättigheter att förändra någonting eller göra det ni försöker göra. Felet ni gör kan vara att ni inte har skickat rätt adress. Ni har skickat en adress till en resurs som inte finns. Ni har gjort något fel. 500-spektret däremot, får ni 500 svar tillbaka, ja, då har något gått fel på servern istället, den ni anropar. Det kan ju vara att programmet vi har skrivit i Node är bara kraschat helt enkelt av någon anledning. Ni har inte hanterat undantagen på servern, eller i den här kursen, vi har inte hanterat undantagen på servern, för det är vi som har skrivit serverprogramkoden, det är ni som skriver klientkoden. Visst, det kan ju vara som så att ni gör någonting som leder till att vår server kraschar, men felet ligger ändå på servern på något sätt. Så det jag vill är att ni skiljer lite på 400 fel och 500 fel, att ni vet var felet liksom. Får ni ett 500 fel så kan det nog vara aktuellt att kontakta oss i kursledningen. Du, er applikation verkar ge en 503 tillbaka, eller vad det kan tänkas vara. För då har vi gjort något fel. Får ni en 404 så ska ni nog fundera på att då är det nog ni som har gjort något galet i er applikation. Eller något som inte fungerar. De här statuskoderna, vi ska bara titta snabbt. Vi kan gå till lnu.se. Så bara tittar vi
i nätverkstrafiken, laddar om den här sidan. Det händer ju ganska mycket här. Och här ser vi ju att vi får lite olika statuskoder. Vi ser ju dem här. Okej, lnu.se. Ja, allt gick bra. Vi fick hämta den. Men vi ser också att vi har en massa 304. Och i det här fallet så är de här 304 har med cachning att göra. Att resurserna finns cachade hos klienten redan. Så att vi behöver inte hämta dem igen, så att säga. Men i övrigt så är det mycket 200 och 300 och så vidare. Skulle vi däremot göra så här, slash något valfritt, så bör vi, men det får vi inte för de har gjort en custom-sida och ger inte en 404 tillbaka. Nej, det var ju synd. Här tycker jag att även om vi så att säga får upp en sida på lnu.se så borde det här genererat en 400 på den sidan. Att okej, okay, här gick faktiskt någonting fel. Vi kan ju titta på github.com som exempel. Så där va, borde det se ut att okej, okay, vi har den här custom-felsidan, men vi får status 404 tillbaka från webbservern då, för att vi har skrivit någonting fel, för det var ju det jag gjorde. Jag skrev någonting fel här uppe och då blev det som det blev. I den här nätverksfliken så vet ni också att ni kan undersöka. Om ni går in på de här så kan ni titta på headers här. Just det, vad bra John att han flyttade. Nej, just det är jag som har gjort det. Ja, jättebra. Här kan ni ju se response headen, det är det vi får tillbaks från servern. Request headen här nere, det är det vi har skickat. Och här ser vi sån här information som att vi har till exempel skickat här nere vem vi är. Vi är en Mozilla 5.0 på en Windows NT, Apple WebKit, som en Gecko, Chrome, lite Safari. Här ser man på något sätt det ultimata beviset på att de här query eller de här user stringsen som finns, de funkar liksom inte riktigt längre, utan den här webbläsaren som är Chrome, den identifierar sig som lite allt möjligt i det här fallet. Och det där hör till något jag pratade om för några föreläsningar till det här med browser wars. Men framförallt så kan vi då få informationen här om att okej, okay, den request-metoden vi använde, det var en get-förfrågan. Och vi fick statuskoden 404 tillbaka. Det här är alltså, på något sätt när vi nu börjar kommunicera med andra servrar, så är det här det protokoll vi använder. Det är liksom den här informationen vi kan nyttja för att veta vad som händer i trafiken rent programmatiskt. Vi kan testa. Fick vi en 202 tillbaka? Ja, men då gick allt bra. Då gör vi någonting i vårt program. Fick vi en 404? Ja, då måste vi göra något annat. Så det är helt enkelt inte konstigt än att vi får ha en if-sats som testar om statuskoden är en 200 eller någonting annat. Och som sagt, metoden blir viktig för att när ni anropar andra servrar så finns det spesat att okej, den här servern vill ha saker skickat till sig som posts till exempel. Får vi bara se till att göra det. Skickar vi get så kommer vi troligtvis att få en 400 någonting, 400 bad request eller något sånt här tillbaka. Bara för att nej, du gjorde inte rätt, gör om, gör rätt istället. Så att det är väldigt, väldigt viktigt. Och ni kommer märka det på den här assignment 2, examinationsuppgift 2. Då ska ni göra ett quizspel där vi har skrivit servern. Och servern kräver då att okej, för att få en fråga till er så behöver ni göra en get till en viss adress. Och sen kommer ni att se att för att kunna skicka ett svar till servern behöver ni göra det med post och det användaren har skrivit in och så vidare. Så då gäller det att ha koll på vilka metoder och statuskoder som går fram och tillbaka i applikationen. Ja, här ser vi för sig ungefär samma sak som jag sa. Att här har vi konstruerat en request som hämtar någonting från the server page. Skicka med lite sådana här query strings. Det där känner ni säkert igen om ni har googlat eller vad som helst. Så får man ju sådana här query strings. Det är ju helt okej att göra. Man kan ju skicka informationen på det sättet. Sätter ni ett formulär att skickas med get så kommer det ju skickas informationen på det där sättet då i URL:en. Hade vi satt post istället så hade den här informationen varit inbäddad i HTTP-meddelandet istället och inte synts upp i URL:en. Vi får ett svar tillbaka. Ja, okej, jag hittade resursen. Du får tillbaka information som är 65 000 tecken och typen här på informationen det är text HTML. Och sen efter den här header-informationen, de här är lite förenklade,
efter det här så kommer vår liksom HTML-kod helt enkelt. Så att allt det här ligger i ett dokument. Men när vi tittar i webbläsaren i inspektorn så ser vi ju inte headern, utan vi ser ju först och bara innehållet här. Headern får man gå in i nätverksfliken om man vill kika på. Ja, här hade jag ett exempel med hur det skulle se ut om man kör en post istället för en get. Ja, då står det bara post här. Vi skickar till samma adress. Vi har sagt att en content length, det är ofta sånt här som ja, den teknik vi använder räknar helt enkelt ut hur långt innehållet är åt oss, så det behöver vi liksom sitta och göra själv. Men här säger den då att den här informationen som är skickad till servern är 24 tecken. Och när vi använder post så skickas den här informationen från formuläret på det här sättet istället inbäddat i meddelandet. Responsen tillbaka på samma sätt egentligen. Det blir liksom ingen skillnad i responsen bara för att vi har skickat en post eller en get. Om inte servern väljer att skicka olika respons tillbaka till er. Okej, då ska vi börja precis innan rasten nu, så ska vi titta lite bara kort på, då börjar vi göra anrop nu då till andra servrar från JavaScript i klienten. Så vi måste tänka hela tiden, i den här kursen är vi klienten va? Skulle ni försöka skriva den här koden i Node på servern så kommer ni nog råka ut för att det här XML HTTP request API:et, det finns inte i servern, det finns bara i klienten. Men det här då, XML, HTTP, request-objektet, XOR-objektet, det är det vi använder. Det finns flera, men just nu så använder vi det för att kommunicera med andra servrar. Här ser vi vad vi gör. Ni ska inte göra på det här sättet, jag vill bara visa det här. Jag ska förklara varför ni ska göra så här. Vi tar vårt request-objekt som vi har fått när vi har kört new på den där uppe. Så kör vi open som första parameter. Eller attribut skickar vi vilken metod vi vill använda, get. Som andra, vilken resurs vi vill nå, alltså URL:en. Det här är då en fil som ligger på vår egen server i samma katalog som vårt liksom, skript kommer ifrån. Så då skriver vi bara data.json. Sen har vi här angett false som tredje parameter. Och den där false är lite viktig. För den talar om att göra ett synkront anrop. Inte ett asynkront anrop. Och synkrona anrop så är det inte så bra va? För det är sådana här blockerande anrop. Så vad som händer här när vi skickar send, request.send, då stannar webbläsaren där och väntar. Så nu kommer den att vänta på ett svar från servern. Och när svaret kommer tillbaka från servern så returnerar send och koden fortsätter exekvera. Och sen skriver vi ut vad vi fick från servern med request.responsetext. Responsetext är alltså det som står i själva meddelandet, det som vi såg här nere. Det är det som är responstexten. Varför inte det här bra? Jo, det här i praktiken så blir det där som en sån här alert nu här mitt på det här request.send. Det stoppar upp, det är ett synkront anrop, det stoppar upp webbläsaren helt och hållet. Kön blockeras, ingenting kan hända i webbläsaren. Användaren kan inte klicka på länkar, kan inte göra någonting förrän vi får det här svaret tillbaka från servern. Hur lång tid tar det att få svaret från servern? Det beror på servern. Beror på servern, beror på jättemycket. Beror på rotrarna på vägen. Beror på. Vi kan inte säga. Vi kan säga att det tar kanske någonstans mellan några millisekunder till 5-10 sekunder. Vi vet inte. Och vi kan inte skriva kod där vi har liksom ett tidsspann på några millisekunder till 5 sekunder på någonting att ta. Så det här är alltså inte bra. För att under hela tiden här så är webbläsaren helt blockerad. Boven i dramat är att det står false här uppe. För false talar om att den här anropet ska ske synkront. Och det här är så allvarligt så att i de nyare versionerna av den här standarden har man plockat bort stödet för det här. Så försöker ni skriva den här koden i Chrome eller Firefox idag, Safari också tror jag, så kommer den inte att fungera. För att stödet är borttaget. För att man inte ska skriva sån här kod. Det ser väldigt lätt ut. Det är väldigt enkelt liksom att förstå. Det är bara rad för rad. Liksom. Skapa objektet, konfigurera, skicka och skriva ut resultatet. Det är väldigt, väldigt enkelt. Men enkelheten kommer med ett pris i det fallet.
Ja. Kan det inte finnas anledning att vilja stoppa kön? Kan det inte finnas anledning att vilja stoppa kön? Typ exempel, är du säker på att du vill fortsätta? Typ, är du säker på att du vill fortsätta? Ja, det skulle kunna vara. Men det kräver samtidigt att det är du som har fullständig kontroll över din applikation. Tänk dig att du har skrivit Spotify och så gör du en sån grej. Troligtvis så händer det väldigt mycket i Spotify i bakgrunden när klienten spelar. Alla musikstyckena är uppdelade i små, små bitar. När du tar upp den här dialogrutan så kommer musiken kanske sluta spela också. För att den kan liksom inte fortsätta exekvera någonting. Så att visst har du full kontroll över applikationen som du skriver, så ja. Men i många fall kan det ju också vara som så att den applikation du har skrivit också använder andra liksom integrationer. Och tar du det beslutet så påverkar det alla som är som allt kod som exekveras i den här applikationen just nu. Så att det är farligt. Och det går inte att göra längre här. Jag tänker en alert. Tänker. Ja, en alert. Alltså det... Nej, det finns nästan aldrig anledning att ha en alert, utan då skriver du nog snarare en egen, så att säga, alert med domhantering, så att säga, som du lägger ovanpå, så ser du snarare till att gråa ut, ja. Så att inte användaren kan klicka igenom ett lager liksom, eller något sånt här, fast det kan fortfarande hända saker i bakgrunden. Ja. Så kommer det en notis så ser man att siffran ökar och så här, även om det inte går att klicka på någonting för man klickar bort den här dialogrutan. Det är ett bättre sätt att hantera det på, för då låser du liksom ingenting. Vad man ofta ser då, en lösning på det här skulle ju teoretiskt sett kunna vara att runt den här sist, för problemet blir, tar vi bort false här, vi tar bort false ifrån konfigureringen, då blir det här asynkront. Och vad det betyder är att när vi har skickat request.send så kommer send direkt att returnera bara. Vad kommer att hända på den sista raden här då? Om vi tänker oss det scenariot. Ja. En gång till. Ja. Det här blir liksom undefined response text. Vi har ju inte fått ett svar från servern ännu. Och hade vi fått ett svar så har det troligtvis hamnat i kön någonstans ändå, så att vi har liksom inte kunnat fylla på det. Vad som är vanligt då att man kan se ibland, och som jag varnar för, och får ni den här idén så ska ni tänka på att det här skulle jag inte göra. Det är att man kan sätta en timeout runt den här. Så att man kapslar in det här i en timeout och så sätter man timeouten på 3 sekunder. Eller vi kanske sitter och utvecklar lokalt och testar oss fram och kommer fram till att 15 millisekunder räcker, så får jag mitt svar från min lokala server. Och då säger det sig själv, publicerar ni den koden på Amazon och så börjar era användare använda tjänsten, då kommer inte det här fungera, för att det kommer ta längre tid än 15 sekunder från användarnas webbläsare till Amazon då. Så att så fort ni märker att ni får problem med sådana här saker, så ska ni inte tänka att timeout är lösningen, liksom att vi lägger oss och väntar. Så jag menar, i värsta fall då så, det funkar inte. Vi ökar den till 3 sekunder. Då funkar den för 90% av användarna. Så men vi ökar den till 5 sekunder, då funkar den i 99% av fallen. Problemet är att det blir ju, då får alla vänta 5 sekunder, även om det bara tog några millisekunder att hämta datan. Så att, nej, det är ingen bra lösning på problemet. Efter rasten ska vi däremot hitta en bra lösning på det här problemet. Så att vi tar 10 minuter och sen kollar vi på hur vi ska göra det här. Lösningen på problemet då. Men först, jag har fått en fråga. Så jag tänkte ta den. Den här kön, jag tror, ska vi stänga den lite? För att det blir så himla högt utifrån vägen. Den här kön som jag pratar om. Hur liksom påverkas bara vår applikation? Eller påverkar det liksom hela webbläsaren? Det påverkar vår applikation, den fliken liksom som vår applikation nu exekverar i. Och det borde vara som så att om vi till exempel hade frames här, fasen, det vet jag inte. Om den låser hela den tabben, det blir jag faktiskt osäker på. Men ni låser inte liksom andra applikationer om ni gör en sån här grej. Andra applikationer i andra webbläsarfönster, ni låser er applikation då. Men är det som så att er applikation nyttjar skript från andra sajter, så kommer de också låsas, så att man får ju se upp där.
Okej, lösningen på problemet är att använda asynkrona förfrågningar snarare än synkrona. Här kan jag ju hinta om då att när det kommer en examination så är det ganska bra att ha koll på vad som är en asynkron och vad som är en synkron funktion och vad som skiljer dem åt. Bara ett litet hett tips. Skillnaden är inte jättestor, och eftersom ni har tittat på händelsehanterare nu, klickhanterare till exempel, så ser kanske inte detta så himla konstigt ut. Om vi tittar här, så vi skapar fortfarande vårt XML HTTP request-objekt, men vi skapar nu en eventlyssnare på det här request-objektet och vi lyssnar på load. Det finns lite olika saker vi skulle kunna tänka oss att lyssna på, bland annat error till exempel, så att om något går fel i den här förfrågan kan vi få det och ha en händelsehanterare till det. Men vi väntar på load här. Tittar ni på äldre dokumentation kring det här objektet så kommer ni att se att det kanske står on ready state changed. Till exempel att man skriver request.onReadyStateChanged och sen en funktion. Och det går också. Det är den lite äldre Microsoft-implementationen av det här som lever kvar. Men det här är mer den standardiserade V3C-sättet att göra det på. Och för er del tycker jag det här är ett schysst sätt, för då gör ni på samma sätt här som när ni kopplar vilket event som helst i webbläsaren. Det är bara ett nytt event. Vi lyssnar på load och när load går så kör vi den här koden. Sen konfigurerar vi med open och vi kör send. Och sen händer det massa grejer. Så småningom kommer webbläsaren att ha laddat informationen. Då tar den här funktionen som ni har skrivit här i eventlyssnaren. Tar funktionen, stoppar den i kön och så småningom så kommer den här funktionen att köras då. Tittar vi här nere då så betyder det att den här linjen här nu från det att vi gör en send tills det att vi får någonting tillbaka. Här kan vi nu göra en massa andra saker i webbläsaren. Vi låser inte längre kön. Så att det här är ett mycket bättre sätt att göra det på. Känns det där naturligt? Har ni tittat på händelsehanterare? Som sagt, ni kan ju bara se det här som att hade det stället stått en a-tag.addEventListenerClick logga någonting, så hade det känts kanske mer naturligt. Alltså när användaren klickar på knappen så körs det här. Nu körs det här när datan kommer från servern. Om du hade någon flera gets, men då hade de ju kallat funktionen flera gånger väl? Du tänker på om vi hade kört flera på det här request-objektet. Alltså kört en ny open och en ny send så att säga. Ja, då hade de skrivit över varandra tror jag. Och risken är nog att du tappar bort den förra. Jag har för mig, nu har jag inte gjort det där så mycket så. Men om du återanvänder det här objektet och öppnar en ny innan den förra har kommit, då finns det nog en risk att du tappar den förra. Ja, du får skapa ett nytt XML HTTP request-objekt om du vill ha flera parallella körande samtidigt. Det skulle du kunna göra. Men jag tror att om du kör send flera gånger så tror jag bara du kommer få den senaste. Vilket man eventuellt skulle kunna utnyttja i vissa fall då. Den här termen Ajax, det här är ju en term man hör väldigt, väldigt, väldigt mycket. Den dök upp egentligen, alltså själva termen dök upp 2005 när James Gareth skrev en artikel på Alistair Part om det här. Ni har artikeln här om ni vill läsa den. Men vad man kan säga att han gjorde, det var snarare att bara ge en paketlösning på att hämta information från en annan server och presentera det på en sida med hjälp av JavaScript. Den här teknologin byggdes redan 99 in i Internet Explorer 5. Kan ni tänka er, Microsoft var först med det här. Det fanns alltså Internet Explorer 5 redan 99. Väldigt få använde det här. Och det var först efter den här artikeln som det här tog fart egentligen. Mozilla implementerade det här av några år efter Microsoft. Och då implementerade man det enligt en standard vi har idag.
Men standarden på något sätt backtrackades mot det här som Microsoft gjorde 99. Tyvärr det här sättet Microsoft gjorde 99, det var att man byggde in det i en så kallad ActiveX-kontroll i webbläsaren. ActiveX-kontroll är någonting som Windows jobbar med. Och Microsoft webbläsarna jobbade med för att utöka funktionalitet. Så att det var Microsofts sätt att lösa det, medan de andra webbläsarna sen löste det på ett sätt som var mer integrerat i alla webbläsare för alla plattformar då. Och det är också det som sedermera blev upphov till webbstandarden kring det här. 2006 sen så även Microsoft Internet Explorer till stöd på samma sätt som de andra webbläsarna. Så sen 2006 ungefär, eller Internet Explorer 7, så har implementationen sett likadan ut. Och idag behöver vi absolut inte tänka på det, utan vi har samma implementation i alla plattformar. Men det kan vara bra att känna till i alla fall att om man tittar på gammal kod så ser man ofta att man har lite if-satser om den här XML-HTTP-request-objektet finns i webbläsaren. Så gör man på standardsättet. Annars skapar man någon ny ActiveX-kontroll och grejer. Kan man ofta se i kodstycken och sådär. Men det är alltså för att få stöd 15 år tillbaka i tiden. Och det är troligtvis ingenting ni behöver bry er om. Så att idag behöver ni inte tänka så mycket på just det där. Något ni kan, jag vill bara nämna det här för ni kan råka ut för det här. Det är något som heter Cross-Origin Resource Sharing. Där det är som så att när vi har ett skript som kommer från vår server, säg att det är lnu.se och vi sitter och utvecklar för lnu.se. Då kommer skriptet som körs i webbläsaren, det kommer ha sitt ursprung ifrån lnu.se. Det är dess hemdomän och vi kan alltid prata tillbaka till vår hemdomän. Det är inga problem, vi kan skicka Ajax-anrop och hämta data från vår server och ladda upp sådär. Men om vi försöker hämta information från andra servrar, då kan webbläsaren sätta stopp ibland. Om inte den servern tillåter att man hämtar den här informationen på ett speciellt sätt, så kommer webbläsaren säga att ja, där finns information men jag kommer inte visa det. Du får inte tillåtelse till det här och det är en säkerhetsmekanism i webbläsaren. Nu visar det sig dock att, och den där säkerhetsmekanismen har funnits länge. Problemet är att den går att gå runt. Det finns tekniker som JSONP eller man kan använda sig av bilder för att komma runt det här och bädda in JavaScript. Och det finns massa hack runt det där som man fick börja nyttja för ett antal år sedan. Så istället så har man då infört någonting som heter CORS. En standard för att kunna hantera den här typen av anrop som sker över domäner och inte bara till sin egen domän. Eftersom man har upptäckt att ja, men behovet finns bevisligen. Så det som man gör då det är att man på servern sätter lite information i headern att vi tillåter att anrop kommer från andra servrar och då kommer det här att fungera. Till exempel om ni försöker göra anrop mot GitHub så har GitHub sagt att det är lugnt. Man får göra anrop från vilka servrar man vill. Så att ni kan alltså ifrån ett JavaScript som ni har skrivit så kan ni hämta saker från GitHub och inkludera in i er kodbas om ni vill till exempel. Hämta data från GitHub. Vilket i många fall är ganska smidigt. Om man inte tillåts att göra det så kommer man att få det här problemet. XML, HTTP request, cannot load, www.sunet.se, no access control, allow origin header, is present on the requested resource. Helt enkelt, ja, vi kan inte, vi får inte hämta den här informationen. Det här får ni i loggen. Och så sitter ni där och svävar. Varför kommer ingenting? Jag får inget svar på min XML-request. Liksom. Eller HTTP-request. Varför funkar ingenting? Och det här är anledningen. Då måste ni lösa det här. Det finns två lösningar. Det ena är att ni egentligen då implementerar någonting på servern. Säg till servern. Hej, jag vill använda data. Låt mig. Och så gör man en konfigurering på servern och sen funkar det. I många fall så är den där servern inte er. Så ni kan inte kontrollera den. Då måste ni hitta en annan lösning. Och om ni inte vill hacka er runt det här så är den lösningen ni troligtvis vill använda. Så är det den översta här. Alltså att använda er egen server som en proxy. Och jag ska bara kort visa vad jag menar med det. Vi har, och ni ser på lilla bilden där. Vi har vår browser här uppe. Vi har vår server och sen har vi en tredjepartsserver som vi vill läsa data ifrån. På vår server ligger det här skriptet som ska köras och när användaren besöker vår sajt så skickar sajten tillsammans med skriptet upp till browsern och sen börjar vår kod exekveras.
Sen försöker vi hämta information här nerifrån. Det kan vara aktiekurser eller vad som helst. Liksom. Något vi behöver. Vi hämtar informationen härifrån. Problemet är att den här servern kommer inte att tillåta det här. Och browsern kommer att se det och säga nej, nej, nej. Jag visar inte detta. Enkla lösningen på det här då är att man anropar sin egen server och säger till att jag vill hämta aktiekursen. Sen får servern skicka ett anrop till tredjepartsservern. Få ett svar tillbaka och skicka upp det här svaret till browsern. Det här då att man går runt det här problemet genom en proxy. Ja. Så en server kan alltid nå en annan server? Yes. Den här begränsningen som jag pratar om, det är en begränsning som finns i webbläsaren. Så servrar som pratar med varandra är inte har inte den begränsningen. Så det här är någonting man har gjort för att skydda användare från att deras uppgifter ska spridas till andra sajter och sådär. Sen visade det sig att det var lätt att göra det ändå, så att då har man den här lösningen kring det här istället. Servrar kan alltid prata med andra servrar. Om det inte, givetvis så kan ju den här servern ha krav på lösenord eller något sånt där, va? Men är det en öppen server så kan vi alltid prata med den. Finns den här datan att tillgå på webben till exempel, så kan man alltid komma åt den. Och det är också någonting ni kommer att se, ni som läser serverbaserad webbprogrammering, för där kommer vi att börja jobba ganska mycket med den här typen av kommunikation. Men för den här kursen så kan ni inte liksom, ni skriver ju inte serverkod i den här kursen, ni är ju helt i klienten. Och då vill jag bara att ni noterar att den här problematiken finns. Och det kanske blir främst aktuellt när vi kommer till sista delen i kursen där ni ska skriva en liten egen applikation, och då kanske ni vill hämta data från andra servrar. Då kan ni råka ut för de här problemen. Okej, nu ska vi börja titta på kod. Och jag ska presentera något som brukar kallas för callback pattern. Och callback pattern är ett mönster för att på något sätt hantera det här med, alltså i JavaScript så har vi det här higher order functions, alltså vi har funktioner som vi kan skicka som referenser, som ni vet. Det är det som liksom gör att hela den här synkrona biten nu fungerar, att vi kan skicka callbacks till händelsehanterare och sådana här saker, eller skicka callbacks till och lägga till de här händelsehanterarna. Det här är ett exempel. Ser ni det här nu? Ja, men det tror jag ni gör, och ni ska se på distans också tror jag, om jag gör så till att börja med. Jag tar bort mig helt och hållet. Här har jag nu. Det här egentligen vad jag har gjort här, det är att jag har kapslat in XML HTTP request funktionaliteten i ett eget API, för att jag ska slippa skriva det här open och liksom allting hela tiden, utan jag vill göra detta på ett lite enklare sätt. Ni som har använt jQuery, så är det lite det här jQuery har liksom gjort med sin Ajax-funktion som finns inbyggd och sådär. Men jag har valt att göra en egen sån här nu, bara för att visa på det här. Jag ska också säga nu, så att ni inte blir helt förstörda om ni inte hänger med här nu på denna genomgången, så jag har spelat in en väldigt lång genomgång med ett demo på det här som jag kommer att prata om nu. Det är nog 1,5-2 timmar eller något sånt där, det där demot. Så att det är en del som hör till den här föreläsningen. Okej, jag har gjort en funktion som heter request, så att jag kan bara skriva request för att hämta någonting istället för att skapa nya objekt och sådär. Och vi kan se här nere använder jag den här request för att initiera istället för att jag ska behöva då köra new XML HTTP request och så vidare. Det första vi ska titta på här uppe, det är signaturen på den här funktionen. Alltså vilka parametrar jag har. Och jag ser att jag har två parametrar här. Jag har config och jag har callback. Och vi ska bara fokusera på config till att börja med. Ni har ju börjat vänja er nu vid att ha parameterlistor i era funktioner. Och att man kan skicka argument till funktionen som returnerar värden. Och det där kan ni ju nu. Något som ni säkert har börjat reflektera över är att man kanske kommer på efterhand. Man sitter och utvecklar att just det, jag behöver skicka med det här också. Och jag behöver skicka med det här också. Och jag behöver det här också. Och till sist så liksom börjar de här funktionssignaturerna växa. Vi börjar få fler och fler parametrar. Vi kanske har 10 parametrar. Och till sist börjar det bli lite så här lurigt. Ja, vänta nu, vilket skulle jag anropa först? Skulle jag ha namnet först? Eller var det åldern först när jag anropar funktionen? Och det börjar bli liksom svårjobbat när man får många parametrar. Ett vanligt sätt i JavaScript-världen då, det är att vi nyttjar objekt. Eftersom objekt är så enkla att skapa, så kan det ofta vara en fördel att istället för att ta in en massa parametrar, så tar vi bara in ett objekt. I det här fallet kallat config.
Då kan ju det där objektet innehålla vad som helst och så kan vi liksom där läsa ut parametrarna. Vi behöver inte ange dem i en speciell ordning i ett objekt. De bara finns där. Och det är det vi gör här. Så istället för att liksom skicka in att det ska vara en get, det ska vara en viss URL, det ska vara whatever. Vi kanske måste skicka med lösenord, jag vet inte. Det kan ju vara massvis med grejer som ska med här. Så tar jag bara in ett config-objekt. Sen när man anropar den här Ajax request-metoden så ser ni att jag bara skapar mig ett enkelt objekt. Jag talar om att metoden ska vara get och URLen ska vara data. Det är ju egentligen ett annat sätt att skicka argument till en funktion, va? Så istället för att bara rada upp dem när vi anropar funktionen så skickar jag här med ett objekt istället. Och det betyder att inuti funktionen så kan jag ju komma åt mitt objekt genom att skriva config.method, config.url till exempel. Och skulle det vara att jag hade mer grejer så kommer jag åt dem på config-objektet också. Vad jag har tagit bort här, det är att här uppe borde vi kanske ha någon koll, va? Att finns det inte config.method så defaultar vi den till get. Finns det inte config.url så defaultar vi den till den URLen jag befinner mig på just nu. Alltså jag bara skickar till mig själv eller någonting sånt där. Så jag har ingen direkt felhantering kring det där, vilket man kanske borde ha. Jag tror dock att jag har det i det här exemplet, så det kan ni kika lite på. Så just den här metoden att man skickar config-objekt är något ni kommer att börja se ganska mycket när ni jobbar med andra API:er inom JavaScript-världen. Det är ett väldigt vanligt liksom, mönster kring det här. Den andra delen är ju här att okej, det där är liksom min konfiguration och sen har jag någonting som heter en callback här. Och callbacken som jag skickar med, det är ju den kod jag vill ska köras när svaret kommer tillbaka då. Så tittar vi här nere så okej, jag ska göra en request till data.json med metoden get. Och när någonting händer så anropar den här funktionen. Som där jag förväntar mig att få in antingen error eller en response information, alltså den datan som kom från servern. Och uppe i vår wrapper här uppe så konfigurerar vi XML-HTTP-request-objektet. Vi skapar vår eventlyssnare. Vi öppnar konfigurationen och vi skickar anropet. Vi skapar vår eventlyssnare på load och när den körs så kommer den här koden att köras. Så att när vi får ett svar från servern så körs den här koden. Vi kollar det här requestet. Jaha, gick det bra? Okej, i så fall, om det inte gick bra, alltså om fel, att vi har fått en felkod som är större än 400, då anropar vi vår callback här med den felkoden. Tittar vi här så betyder det att den där kommer att vara till exempel 500 om det var det som gick fel. Och då kan vi testa här. Om det fanns ett fel så kastar vi ett fel på andra sidan. Det är liksom koden utanför så att säga och det här är vår hjälpkod. Går allting bra så sätter vi den här error till null och sen skickar vi vår response text som andra parameter. Alltså då kommer denna att vara null och den där kommer innehålla någon data om allting gick bra. Det här kallas ett callback pattern och det här är jättevanligt. Kanske inte så vanligt att ni skriver det själva alla gånger. Men det kommer att vara väldigt vanligt att ni stöter på den här typen av API där ni får använda dem så här att när ni läser dokumentationen så, aha, jag ska skicka in en konfiguration här på ett visst sätt. Och sen ska jag ge en callback vars första parameter är error och vars andra parameter är den data jag får tillbaka om allting gick bra här nu då. Jättevanligt att ni stöter på det. Det skaver dock lite när man tittar på det här tycker jag. Alltså det är lite sådana här ful lösningar att den här error är ju väldigt sällan man får. Men den måste liksom alltid skickas med och vara null. Känns inte jätte så där stabilt. Alltså det är lite så här konstiga grejer. Men det här har liksom växt fram till en liten konvention så där. Och är någonting som används väldigt, väldigt, väldigt frekvent. Men det har kommit bättre liksom lösningar i språket nu så att man slipper det här. För om vi tittar vidare på den här så kommer ni att råka ut för någonting som man brukar benämna callback hell. Och ni kan ju tänka själv då att det kan ju bli som så här att ni behöver göra ett anrop till en server och när ni får det svaret tillbaka så ska ni göra ett nytt anrop till en annan server och när det har kommit tillbaka ska ni göra ett tredje anrop
och ett fjärde anrop och ett femte anrop. Alltså att saker och ting bygger på vartannat. Nyttjar man det här callback-patternet då, så kommer det ofta att koden att börja se ut så här. Om vi går igenom det. Okej, vi gör en request till en viss URL. Och så får vi ett svar tillbaka i den här funktionen. Så när vi har fått det svaret tillbaka läser vi ut en ny URL. Gör någonting med den. Eller gör någonting med responsen för att få ut den nya URLen. Sen gör vi en ny request till den här nya URLen. Får ett svar tillbaka. Gör samma sak och så gräver vi oss liksom neråt. Och det här blir liksom funktioner i funktioner i funktioner i funktioner i funktioner. Och det är det här man brukar kalla för callback hell. Att man fastnar i något som heter callback hell. Att det blir liksom så här nästlat jättemånga gånger och jättesvårt att hålla reda på. Kan också kallas Temple of Doom eller Christmas Tree of, jag vet inte, hell eller något sånt. Alltså det, på något sätt, det indikeras ofta av att koden blir liksom, den bara växer åt sidan så här. Utan att liksom aldrig svänga tillbaka nästan. Och vad jag inte har tagit med här, det är ju all felhantering, va? För det här error, det kan ju ske ett fel på varje sån här. Då borde jag ha någon form av felhantering med if-satser som hanterar felen. Och då kan ni bara se hur det här börjar växa, va? Det här är alltså ett lite jobbigt sätt att konstruera kod på. Så det här callback-patternet är kanske inte det bästa alla gånger. Då kommer något som heter promises. Som på något sätt är ett gränssnitt för att på något sätt börja nysta i det här. Få ett renare sätt att skriva vår kod på. Och jag ska försöka ge mig på att förklara det här. Gråt inte nu om ni inte hänger med helt och hållet på det här. Som sagt, det här är en sån, jag har spelat in ett demo bara kring promises som är en liksom uppföljning som finns på kursens webbplats under den här föreläsningen också, där jag går igenom detta i lugn och ro. Och det tar typ en timme, så att nu ska jag bara försöka snabbt dra igenom det lite kort här då. Om vi börjar med vad promise är. Om ni ska, är det någon som har köpt hus här? Lägenhet? Nej. Ni kommer så småningom köpa hus eller lägenhet och då kommer ni att behöva låna till huset eller lägenheten. Förmodligen, som de flesta kanske behöver. Inte alla kanske behöver, men de flesta gör det. Då går man till banken och så säger man, hej, jag vill köpa ett hus och jag tjänar så här mycket pengar. Och så säger banken, ja men vad bra, då får du köpa ett hus för 3 miljoner. Då är det inte så att banken plockar ut 3 miljoner och ger till er. Så här, går och köp ett hus. Nej, utan ni får ju något som heter ett lånelöfte, va? Alltså banken lovar att de kommer att låna ut till er till ett belopp av 3 miljoner som mest. Så får ni det här pappret och då kan ni gå till en mäklare och så säger mäklaren att ja, men titta här, då får du komma och titta på de här husen och sen får du vara med och buda. Och sen har du vunnit budgivningen så löser vi det här med banken, för banken har liksom lovat någonting. Det är ett lånelöfte och det är egentligen vad det här är. Promise är ju ett löfte på något sätt. Att vår kod kan inte nu ge er resultatet, men koden lovar att den kommer ge er resultatet så småningom. Och det blir ju ganska aktuellt när det kommer till det här med asynkron programmering. Då, att på något sätt vi behöver kod som lovar att köra någonting vid ett senare tillfälle. Så jag skriver om min sån här request-modul nu då. Och det jag gör, som kan se lite konstigt ut, jag tar in min config nu bara. Jag hoppar över det här callbacken, för det har man bakat in i det här. Så att vi behöver inte ha en callback. Men jag behöver ge en konfiguration fortfarande, för jag behöver ju veta vart jag ska skicka min anrop. Det första vi gör är att vi direkt returnerar ett nytt promise. Så det enda vår request-funktion gör är att returnera ett nytt löfte. Den returnerar och säger, okej, här är löftet. Så koden utanför kan börja liksom använda det här löftet. Och till ett sånt här promise så skickar man in, tror jag är en rad till efter, ja, precis. Till ett sånt här promise så skickar man in en funktion. Till konstruktorn till promiset skickar man in en funktion. Och den funktionen ska ha två parametrar. Resolve och reject. Ni kan ju kalla dem vad ni vill såklart. Ni kan kalla dem then och catch eller OK och error eller någonting. Men resolve och reject brukar vara de namn man brukar köra på här. Alltså resolve betyder på något sätt att okej, vi har löst ett löfte. Det är uppfyllt. Reject betyder nej,
sorry, vi kunde inte uppfylla löftet längre. Det får man ju hoppas att inte banken gör i det läget vi befann oss i. Men det kan ju faktiskt hända. Banken går i konkurs eller vad som helst. De kan inte uppfylla löftet. Och det är samma sak här. Sen skriver vi vår kod precis som tidigare. Det här är exakt samma kod. Skillnaden är att istället för att anropa den här callbacken så anropar vi resolve eller reject funktionerna. Så vi kan skriva reject och skicka med en status. Det betyder helt enkelt att nej, vi vägrar. Det gick fel på det sättet. Eller så kan vi resolva det här och säga okej, allting gick bra. Här är datan. Det är det vi gör här inne. Okej. Det kan vara lite knepigt att skriva första gångerna och sådär. Men det som kan vara intressant här det är att se hur kan vi använda det här och vad blir skillnaden. Då tittar vi här nere. Och då ser vi att istället nu då för att skicka med en callback så skickar vi bara med vår konfiguration här till request. Men tillbaka här får vi ju ett promise. Från requesten får vi ju det här nya promiset tillbaka. Och ett promise har två metoder här. Then eller catch. Så vi kan direkt på, vi kan ju spara undan det här och kalla det var promise eller let promise. Det är också en grej jag har ändrat som jag inte skickades upp nu då att det ska stå let här istället. Men ja. Vi kan skriva let promise lika med Ajax request bla bla bla. Och sen kan vi skriva promise.then. Men den här then har jag chainat direkt på här efter och det brukar man göra. Så att vi gör vår request then. Och then, det är den kod som körs när promiset uppfylls. Alltså kan man nästan se så att de där två på något sätt motsvarar varandra. Även om det händer lite grejer i bakgrunden. Och ja, nu kommer det ytterligare. Det är många nya grejer. Fast arrow functions har ni kollat på va? Mats har gått igenom arrow functions med. Det här är ju bara ett annat sätt att skriva en anonym funktion på. Så det skulle lika gärna kunna stått function data och så vidare. Men jag har skrivit det här med en arrow function istället. Så att data här, det är det som skickas in till resolven här, alltså responstexten. Så att när det här resolver så får jag den här datan och det ska stå data där. Det var också en grej jag hade ändrat. Så kan jag skriva ut, konsollogga ut data där nere. Fördelen här är att jag kan chaina massa sådana här nu efter varandra. Att när det här händer. Och sen kan jag lägga på en sån här catch i slutet, en felhantering i slutet. Som fångar upp de här felen som kan inträffa och presentera det på något vettigt sätt. Ja, kan ha en error som fångar liksom flera här efter när man kopplar det på det här sättet. Sen finns det massa specialgrejer här på Promises. Det kan ju vara som så att, tänk att ni hämtar fyra resurser. Och för att ni ska kunna gå vidare i er kod så måste ni ha fått svar från alla de här fyra. Då finns det lite special att man kan lägga de här promisen i en array. Och sen så kan man vänta till alla fyra med promise all. Det finns en funktion som väntar på när alla fyra har kommit så fortsätter vi att köra vår kod. Eller man kan få dem att tävla mot varandra med race. Så att när någon av dem har hämtats så fortsätter vår kod. Det kan ju vara att vi kan hämta samma. Vi ska hitta namnet på telefonnummer. Och vi har en databas som är hitta.se och en annan som är Niro. Och vi vill bara ge ett så snabbt svar som möjligt till användaren. Och svara hitta först så ger vi svaret. Och svara Niro först så ger vi det svaret. Så det går liksom att sätta upp den typen av funktionalitet här också. Jag förstår att ni inte riktigt hänger med på allt kring det här. Gör ni det så är det fantastiskt bra om ni greppade det här just nu. Då kan ni vara glada. Gör ni inte det så gråt inte som jag sa. Det finns ett demo på kursens webbplats som stänger vi dig. Det finns ett demo här. Där. Watch autocomplete och autocomplete plus promises extended demo. Så det här är en form av autocomplete-funktion som jag har skrivit. Alltså att användaren sitter och har en sökruta, börjar skriva så får den förslag från servern som kommer i en liten ruta, ungefär som Google. Och så kan man bläddra ner så här och välja någonting.
Och då har jag först gjort det med det callback-patternet och sen har jag skrivit om det här med promises också. Så att ni har båda liksom sätten att se på det här. Det är något väldigt, väldigt nyttigt demo att hänga med i det demot. Det finns också som en övning på, tror jag, på kursens webbplats som heter Autocomplete. Jag för mig det i alla fall. Blir osäker, nu måste jag se. Annars borde jag lägga till den. Nej, den var inte där. Men ja, jag har nog inte hunnit göra den helt enkelt. Men ni kan ju se det som en övning den, om man vill skriva av den. Eller ja, ni får göra som ni vill kring den. Men ni bör titta på den, definitivt. Här wrappar jag ju in nu. XML HTTP request funktionaliteten i en promise för att det är lättare att hantera. Då kunde man ju tycka att det är synd att varför fanns inte detta inbyggt direkt då. Ja, för det första, promises är en rätt ny teknik. Stödet ska vi se. Can I use promises? Men det funkar väl bra. Det är ju grönt överallt. Internet Explorer 11 klarar inte av det då. Men det är rätt så schysst stöd. Men tänk på att det här XML HTTP request-objektet, det kom alltså 99. Så det är ju stenålders i den här världen egentligen. Det finns ett nytt API som heter Fetch. Som i princip gör allt det här som jag gör här. Som har liksom kapslar in den här funktionaliteten på det här sättet i promises. Stödet för den är nog Chrome och Firefox idag. Så att den kanske inget man använder i produktionen nu. Men om några år så är det Fetch ni kommer att använda och inte XML HTTP request. Det är ett väldigt, väldigt enkelt API om man jämför med det här ändå. Så att, bara så att ni vet om att det finns. Ni får jättegärna använda det på labben om ni vill. Ni behöver inte använda det, ni får jättegärna använda Fetch om ni vill testa på det. Nästa steg sen i promises, för att man märker ändå när man skriver promises, det blir ändå lite sån här Temple of Doom-kod, liksom, att det lätt liksom blir lite snärigt och så. Och då har man börjat med något som heter generator functions eller generatorfunktioner. Funktioner där man anger en liten sån här asterisk eller en stjärna efter dem, så blir de något som kallas generatorfunktioner. Och det här börjar möjliggöra att man kan skriva kod som ser synkron ut fast är asynkron. Man kan få koden att stanna upp mitt i en funktion och släppa in annan funktionalitet i kön och sådär. Med lite nyckelord som yield bland annat. Och det finns lite så här async och await och lite andra tekniker också som är på gång. Stödet är inte alls bra, det är rätt så nytt. Så nu pratar vi kanske något år gammalt, kommit i de senaste ECMAScript-standarderna och sådär. Så att vi har inte börjat, jag har inte skrivit tillräckligt mycket med dem för att kunna gå igenom det där på ett vettigt sätt ännu. Men det är säkert något som man kommer att stöta på. Det jag kan säga är att när ni börjar titta på massa API-er i webbläsaren, på servern, så de flesta API-er är antingen callback API-er idag eller promise API-er. De flesta är de använder promises. Så att jag tycker att det är viktigt att man får koll på promises, men generator functions, det kan vara lite så här edgy. Det kan ni diskutera i den hashtag JavaScript på Slack där med Rasmus och de som håller till där, om man vill liksom gräva in sig i det. För det tycker de nog kul att nörda ner sig. Okej, då släpper jag. Alltså egentligen så är det inte mer till. Nu ska vi se vad jag är. Sorry, nu hoppar jag inte. Nej, jag har tappat bort mig i min presentation tror jag. Ja, egentligen är det inte mycket mer till att jobba med XML HTTP request-objektet än det här. Alltså ni skickar förfrågningar, ni får svar och så gör ni någonting med svaret. Däremot så får man ju börja fundera på det här svaret vi får tillbaka. Vad är det i för format? Är det i text eller vad är det vi får tillbaka? Och i de allra flesta fall när ni kommer skriva egna saker nu så kommer ni att jobba med ett format som heter JSON. Är det någon som känner igen det? På en examinationsuppgift i närheten kanske. Så här, examinationsuppgift 3, 2, 2 var det va? I förra kursen. Ni skulle göra någon JSON-presentation av de här to-do-listerna och sådär va? Fast då hade vi inte pratat så mycket om JSON, insåg vi. Men så att det kommer nu. Lite fel ordning på saker. Men JSON är, det står för JavaScript Object Notation.
ni har ju märkt att skapa JavaScript-objekt är ganska enkelt. Här nere. Method, get, URL, data. Det där är ett JavaScript-objekt. Liksom. Det är ju jättelätt att skapa JavaScript-objekt med bara måsvingar och så köra på. JSON är egentligen den typen av JavaScript-objekt. Väldigt enkla liksom, objekt. Men JSON är en plattformsoberoende standard. Det funkar inte bara JavaScript. Det här är ett format som fungerar bra i väldigt många olika språk. För hur många känner till XML? Det är ett dataformat egentligen som i mångt och mycket liknar HTML eftersom de kommer från samma subfamilj SQL en gång i tiden, XML och HTML. Men det är taggar helt enkelt som man markerar upp. Har varit hett sedan 90-talet. Liksom verkligen det här formatet där man ska kunna beskriva allt i XML. Liksom ett format som är universellt, som alla system kan hantera och sådär är lite tankarna. Problemet med XML är lite att det blir lite tungrot. Det är mycket overhead, det är mycket, det ska skrivas taggar, ni vet själv. Det blir rätt mycket grejer när man ska skriva HTML-kod och sådär. Det är lite bökigt att jobba med. Jättebra och genomtänkt på alla sätt och väldigt, väldigt, du kan använda det till allting, men det är helt enkelt svårt, det är ganska tungt så här, så fort man ska göra någonting så är det XML så suckar man lite och så ska man behöva dra in någon parser som ska på något sätt navigera i den här strukturen som är XML och så vidare. Douglas Crockford som har gjort mycket för JavaScript-världen, han är uppfinnaren, eller upptäckaren kallar han sig själv, av JSON. För JSON är raka motsatsen. Istället för att försöka göra allting så tittade Crockford på så, kan vi inte försöka göra bara det som folk gör mest? Liksom. Jobba med strängar, nummer, objekt, arrayer. Booleans, true or false. Det är liksom det som i princip alla språk, oavsett vad det är för språk, så har man stöd för de här konstruktionerna. Man har strängar, man har tal, man har arrayer, listor på något sätt liksom. Så han, istället för att ta och göra någonting som bara ska täcka in allt, så tittade han, vad är minsta gemensamma nämnaren? Ja, men det verkar ju vara ungefär vad vi har i JavaScript-objekt. Det är bara det att i JavaScript-objekt så kan vi skriva funktioner också, va? Och kalla dem metoder. Det tog han bort då, för att det kanske inte är en konstruktion som fungerar rakt. Alltså en funktion i JavaScript ser inte likadan ut som en funktion i Java, så att där skulle man få problem då. Så han gjorde det här som ett subset av JavaScript. Och gjort det plattformsoberoende. Det är fritt. Det är släppt under en sån här request for comment 4627 om ni vill gå in och läsa exakt specen. Filtypen brukar vara .json. Ni kan läsa mer på json.org. Det skiljer sig inte så fruktansvärt mycket från JavaScript-objekt. Det skiljer sig lite. En bra adress så har det den här jsonlint eller jslint.com eller något liknande. När ni har en textsträng så kan ni validera den här för att se om det är korrekt JSON. Precis som man kan validera HTML-kod till exempel. Så vi kan bara göra ett enkelt... Oj, ja, just det, nu är det Windows här. Fastän är det man gör. Har jag amerikansk tangent på nu? Ja, jag trycker på fel tangent. Så kanske. Vi gör bara ett enkelt, ja det där kan vi väl linta. Klarar den det? JSON, good. Ja, det här är verkligen ett tomt objekt, förvisso med ett objekt. Namn, oj. Namn, colon, Johan. Så, JSLint. Ja, fel. Vad fick vi för fel? Unexpected och så står det namn här. Och det här är egentligen skillnaden mellan JavaScript-objekt som ni är vana vid och JSON-objekt. Och det är att även propertyn här måste stå inom citationstecken eftersom det är en sträng. Då. Så gör vi så där så kommer vi att märka att det här fungerar. Vi kan number 07, nu hittar jag på något. Sådär. Alltså vi kan ha ett rent numeriskt tal om vi vill. Vad har jag gjort? Ah, vänta nu. Det var ju lite kul.
I och med att det ger nolla från början så får vi väl ett, den ser det som att oj, det här borde jag kunna, för det här är en sån här JavaScript 1.0, det står i all kurslitteratur att det blir ett annat talformat i alla fall när man inleder med nolla på ett nummer. Så där funkar det, men har man en nolla först så måste man väl hitta på någonting annat, för jag tror att den där talar om att det ska vara ett binärformat eller något sånt där. Ja, så det var ett dåligt exempel. Men annars så klarar den av tal så här. Det borde gå till exempel att skriva 0, för det är liksom ett tal. Men jag kan inte skriva 0,1, för då tror den att det är ett annat nummerformat än det vanliga decimala. Och ett telefonnummer ska nog faktiskt vara en sträng också. Så att det var ett dåligt exempel. Ja. Ja, precis. Plus 46 inleder man ändå med. Så att det här måste vara en sträng då när man jobbar med telefonnummer. Så att det var dumt. Det var mest att jag ville inte skriva min ålder. Så det var därför jag inte tog age som är annars en klassiker. Okej. Här ser vi ytterligare exempel. Där jag har en sträng, jag har ett nummer och jag har en boolean. Här nere så ser vi att jag också kan använda mig av objekt i arrayer. Till exempel jag har en array här och i arrayen så har jag massa objekt, och det är också ett korrekt JSON-format. Om man undrar varför jag har tagit just de här exemplen, så förr så hade jag teman på mina föreläsningar, och då var det, teman var tv-serier, och då kan ni kanske gissa vilken tv-serie det här var. Den var populär för typ 5 år sedan. Nu ska vi inte sitta och, alltså, vi kan ju konstruera våra JavaScript-objekt eller JSON-strängar genom att konkatenera ihop en massa liksom strängar så här, men det blir ju jättejobbigt. I praktiken så använder vi, och de här har ni stött på då, vi använder parse och stringify. Parse använder vi om vi får JSON-data till oss. Kör vi parse så görs det om till JavaScript-objekt som vi kan börja jobba med. Tvärtom, om vi har ett JavaScript-objekt och skickar in i Stringify så får vi ut JSON-data i textformat. Alltså JSON-data som lämpar sig jättebra att bara skicka till en annan server. Och JSON-data som lämpar sig att få från en annan server. Vi kan titta här, när vi tittar här nere, ovanför mig, där. Så ser vi att när jag bara skriver ut, jag har skapat ett enkelt JavaScript-objekt. Och när jag skriver ut det så får jag det på den där. Alltså det här är ett objekt. Det ser man i webbläsaren liksom, till och med när man loggar det, att det här är ett objekt i JavaScript. När jag sen kör Stringify på det så blir det bara en sträng så här. Och det ser vi liksom, det är inget objekt längre, det är bara en sträng. Den där lämpar sig att skicka fram och tillbaka, för det är bara text. Tar jag den strängen och kör in i parse så tillbaka ut, så får jag på nytt det här objektet då. Så att det är bara, skillnaden är egentligen bara att det ena är ett rent strängbaserat format och det andra det är ett format som vi kan tolka och köra JavaScript. Så får vi data JSON-format till oss så blir vi jätteglada. Jätteglada, för det är så lätt att jobba med så här. Får vi data i XML så, ja, vi fick XML, då får vi ta smällen och försöka hitta en parser och jobba lite med det där och göra om det till JSON kanske. Får vi datan i Excel-format så blev vi inte jätteglada. Det händer. Det finns API där ute där man får datan i Excel-format och så får man liksom hitta något bibliotek för att parsa. Excel-formatet är XML ofta i grunden, men det är lite bökigare, så att, ja, då får man jobba. Då blir vi inte alls jätteglada. Men när vi ser att ett API till exempel har stöd för JSON, då blir vi jätteglada. Det vill vi. Sorry. Okej. Ja, det här hinner jag knappt prata om, men det här är lite vad ni ska göra på labben. Då ska ni börja jobba med formulär. Alltså, ni skapar er ett formulär på en HTML-sida. Och sen så när användaren klickar på skicka så ska det ske ett anrop till vår server som skickar svar tillbaka. Men sidan ska inte ladda om. För det vet ni, när ni har ett vanligt formulär på en HTML-sida och klickar på skicka eller submit så laddar ju hela sidan om. Liksom. Datan skickas och så får ni ett nytt svar tillbaka. Här ska ni ligga kvar. Skicka ett anrop i bakgrunden, få ett svar, hantera svaret och på något sätt ge en ny bild till
användaren. Det är det man kallar för sådana sparapplikationer eller single page application. Att applikationen laddar inte om sidan. Ni är kvar på samma sida men presenterar olika grejer för användaren. Här är lite information om hur man kan jobba med det. Jag ska inte gå igenom det speciellt mycket. I det här autocomplete-demot så gör jag exakt det här. Så att det är nästan bättre att ni bara tittar på det demot så får ni den genomgången. Vad jag bara måste nämna på ett par minuter, jag får dra över 5 minuter idag. Det är det här med att spara data på klienten. Det finns lite olika sätt och det klassiska sättet att spara data det är med cookies. Spara en kaka på klientens webbläsare. Det här använder ju servrar traditionellt sett för att hålla sessionen uppe. Som ni vet så är HTTP stateless. Alltså server och klient kommer inte ihåg varandra. Eller servern kommer inte ihåg klienten mellan anropen per automatik. För servern så är det varje gång en klient gör ett anrop så är det som första gången. Liksom. Så bara, ja hej, vem är du? Ungefär. Enda sättet för klienten att kunna tala om då för servern vem den är, det är att den skickar med en sån här cookie. Eller rättare sagt, servern kan man säga, när jag träffar den här klienten första gången ger jag servern en liten lapp, eller klienten en liten lapp. Och klienten försvinner iväg. Sen när klienten kommer nästa gång så lämnar klienten lappen till mig så får jag titta. Jaha, det var du. Och sen så kan jag liksom komma ihåg den här klienten som kommer. Och det görs med cookies och det är ganska traditionellt. Så det finns lite andra tekniker för det där också som vi kommer att titta på i nästa kurs. Men cookies används främst för det där. Men cookies lämpar sig inte för att lagra en massa information. Det lämpar sig inte för att Spotifys webbklient på något sätt ska ha spellisterna sparade där så att när användaren startar webbläsaren så bara finns spellisterna på plats liksom, utan att vi måste vänta på att ladda dem från servern. Det lämpar sig inte cookies till. Då behöver vi ett annat sätt att spara. Och det här web storage kommer in. Och web storage är ett nytt API, eller nytt och nytt, 5-10 år gammalt. Som jag säger nytt bara för att eftersom jag har undervisat med det här så jäkla länge så fanns det inte när jag började. Så därför tycker jag att det är nytt. Men nu är det inte så nytt längre. Det är däremot ganska stabilt så ni kan använda det i de webbläsare ni är intresserade av. Här skiljer man på något som heter session storage och local storage. Skillnaden är egentligen att session storage det lagras under användarsession. Så när användaren stänger ner sin webbläsare så raderas den datan. Det kan ju vara bra för temporär data. Local storage, då lever den över tid istället. Så att när användaren kommer tillbaka nästa gång finns användarens data kvar. Då. Vi kan ju dock, alltså Crockford sa det, it's a hostile environment. Vi vet ju inte, användaren kanske raderar den här datan. Användaren kanske byter webbläsare. Liksom. Vi vet ju inte, vi kan inte garantera att datan finns där. Så att vi måste ju ändå ha en backup på servern hela tiden. Och försöka nyttja den här lagringen för att få snabbare upplevelse för användaren. Web storage är det vi kommer använda den här kursen. Absolut, främst. Finns något som heter IndexedDB också. Det är en mer fullstor databashanterare i klienten som vi inte kommer att fokusera på i den här kursen. Det får ni i så fall läsa på själva om. Men det kommer ju en databaskurs sedan för er i tvåan här. Så att då kanske ni kan börja titta på det efter den. Några ord om cookies bara. Ni kan inte säga hur mycket man kan lagra riktigt i en cookies. Standarden säger max 4000 tecken per cookie, men det där är lite olika i olika webbläsare. Det är väl minst 4000 tecken i alla fall. Ni kan inte ha mer än 50 cookies per domain och så vidare och så vidare. Återkommer snart till cookies. Web Storage API, bara för att visa det, är väldigt enkelt. API är set item eller get item. Och set item tar två parametrar. Det första är vad ska den här nyckeln heta? Och det andra är värdet. Så att det är liksom ett nyckelvärdepar bara. Vi sparar background color och sen läser vi ut någon färg här, det syns inte. Då ser vi här att hur det kommer att se ut i webbläsaren är att nyckeln är background color och value blir FF0000. Och så kan vi nyttja det nästa gång om användaren har satt ett tema eller vad det kan tänkas vara. Jag tror det här är taget från Mozillas demo kring web storage. Finns en länk här nere med om ni vill titta på det. Men väldigt enkelt API. Vi har set item, get item, remove item. Liksom. Det är toklätt att jobba med. Det brukar aldrig ställa till några problem så jag kommer inte säga så mycket om det. Det jag vill säga om det är att det lämpar sig ganska så väl att jobba med JSON tillsammans med storage. Så att istället för att skapa en massa nycklar för allting så skapar vi bara ett vanligt JavaScript-objekt. Vi gör om det till en sträng och så sparar vi strängen i local storage. Det är det jag gör här.
Jag skapar mig ett style-objekt. Jag stringifierar det och skickar in det i style i local storage. Och vill jag läsa ut det så hämtar jag det och parsar tillbaka det bara. Ett väldigt smidigt sätt när vi vill spara lite mer data och strukturera data i webbläsaren. Det är nästan alltid så att man väljer JSON då, som det format man sparade med. Då tar ni bara upp en nyckel också i storagen för det. I samband med det här så vill jag nämna, har Rune tagit upp det här? Då vill jag ändå nämna det. Lagen om elektronisk kommunikation. Också känd som cookie-lagen. Det är en lag som har funnits ganska länge och den har blivit tolkad då av Post- och telestyrelsen eller hur det fungerar på ett sådant sätt att det gör att alla webbsidor ni besöker som har cookies måste på något sätt tala om att webbsajten sparar information på er i er klient och ni har drabbats av det, antar jag. För varenda sajt ni går in på så får ni upp det här. Vi använder cookies, tryck OK om du accepterar och man får bara trycka OK på allting. Man är ju blind för dem där i princip på något nästan så här reklambanners sätt. Man bara klickar bort dem för man vet vad de liksom, den vill sätta info på. Men det kommer sig av och det har ökat det här året och det är för att Post- och telestyrelsen gjorde en raid kring det här på stora sajter där man gav anmärkningar och sa att liksom, okej, vi måste fixa det här annars får vi liksom vidta åtgärder kring det här då har många sajter valt att fixa det här. Kort och gott så innebär det att om ni sparar information på användarens klient så måste ni beskriva varför ni gör detta och hur ni gör detta. Den heter, eller kallas cookie-lagen även hos PTS. Men när jag läser lagtexten så kan jag inte tolka det på annat sätt än att det här gäller oavsett om ni använder cookies, web storage eller index.db. Det är liksom samma sak. Så det är inte bara cookies ni måste tala om det här för. Undantaget är cache. Alltså att webbläsaren cachear ju massa resurser. De är undantagna ur det här. Men däremot, använder ni cookies eller någonting, då ska ni ha någon sån här fin pop-up och användaren måste godkänna. Och det får inte vara som så heller att ni sätter cookien innan användaren klickar på OK, eller hur? Typ som polisen gör, om ni går in på deras sajt. Går ni in där så får ni upp en sån här varning. Polisen använder cookies, bla bla bla, jag accepterar. Fast tittar man i webbläsaren så ser man att den har ju satt en massa cookies redan då. Och det är troligtvis för deras CMS-system som ligger i botten liksom gör det. Så ja, det är väl lite på den här nivån man får försöka hantera. Ni får ha en god liksom, försöka i alla fall informera hur ni använder cookies. Ofta cookies används ju ofta för att spara sessionsdata då, så att användaren kan logga in. Annars kan ni inte på ett enkelt sätt göra ett system där användaren kan logga in. Web storage, då kanske ni får beskriva att vi sparar de texter du författar i vårt verktyg sparas temporärt på klienten för att bla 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 underlätta för dig vid. Ja, ofta har det att göra med att man vill ha en applikation som fungerar offline till exempel. Att man vill göra en applikation som fungerar även när man inte har ett nätverk. Och då måste vi ju lagras data. Vi kan ju inte bara ha allting i minnet och användaren stänger ner webbläsaren så försvinner allt. Vi måste spara det någonstans och då gör man ofta det i local storage. Så jag vill tala om att den här lagen finns. När ni använder det här, se till att informera på något vettigt sätt. Nu har hela min både Slack och Live Coding har kopplat ner sig här. Så jag ser tyvärr inte om jag har några frågor. Ser William eller någon om jag har frågor i Slack. Ja, det har jag inte. Nej. Men då så, jag fick dra över några minuter, men jag tackar för det. Och imorgon vill jag säga, så har vi peer instruction va? Den här tiden. Ni ser jättefrågande ut. Tack. Vi har peer instruction imorgon. Och ni känner ju till förmodligen konceptet från förra kursen. Om inte, se till att dyka upp här på campus, ni som är campusstudenter. Och ni som är distansstudenter, se till att dyka upp på distans. Vi kommer att köra Discord för er på distans. Och ja, vi kör samtalsgrupper så som ni sitter i princip här på campus, så som jag gjort tidigare. Se till att läsa på till imorgon också, så att vi blir lite kluriga frågor imorgon. Och det är fram till den här föreläsningen. Och man kan säga att fram till den här föreläsningen, det är det ni behöver för att genomföra nästa examinationsuppgift. Men det är deadline först, vad är det, den 2 december eller något sånt där. Men försök komma igång och jobba med den. Eller rättare sagt, kom igång med övningsuppgifterna och mina exempel. Det skulle jag nog säga är viktigare än att ni börjar jobba på examinationsuppgiften denna veckan. Se till att komma igång med övningsuppgifterna. Okej. Tack så mycket.